med sig. Då ska jag bara stoppa in den här nyckeln där så att det är så och så, så där och sen så. Sen drar du fram, drar i ratten men kör fart åt ena hållet och broms åt andra hållet. Så vi gör så där så. Sen håller du så där och så tittar du framåt så här vi kör. Och det är ju märkligt, men det är ganska mäktigt. Så kan du rulla så här en stund. Och sen så jag måste trycka här för att säkerhetsgreppet kommer att tuta snart. Och sen så kan du köra fram ett bit till så där så och sen bromsar jag åt det här hållet. Nu bara dra ratten vidare så där åt det hållet. Mer. Jag bara mjukade upp bromsen lite. Så där. Det var inte så svårt, eller hur? Jag klarar kameran. Ja, det där gick ju bra.